Teresa Giudice från Real Housewives of New Jersey har lagt upp en bild på sin 12-åriga dotter Gabriella på Instagram. Dottern står på bilden i bikini på stranden, något som har fått TV-fruns fans att gå i taket. De kritiserar henne och anser att bilden är opassande, skriver Radar Online. I januari 2015 åkte Teresa Giudice in i fängelset efter att tillsammans med maken ha dömts för miljonbedrägerier. I slutet av samma år släpptes realitystjärnan och kort därefter åkte maken Joe Giudice in.